Du, han håller den borta. Mm, den är där borta. I found two keys already. Oh, oh my god, coming. Oh my god. Wait, Anna. What is that? Look. Sluta. Nej, men jag är för fet som dig. Ja, det är du. Hallå, kolla. Kom ner. Nej, jag vill inte komma ner. Jo, kom till dörren här borta. Okej. This part is easy. The banana guy to do. Okay. The banana guy to list, okay? Come with me, come with me. OCD, you mean OB. Just stay there, okay? Yeah. När alarmet... Klicka på honom! Spira! Du tar inte samman mig. Ta dem där. Hallå, vad är det där? Hallå! Nej, det kan ju inte fel. Jag kan inte det. Det är okej, för du kommer ta ett finger och så kommer du trycka ner på alla dina fel. Utom. Du kan bara lägga. Vad gör vi? Patch the holes. There's no holes for me. Shut up, fat. Men fan! Det är inga hål. Hallå? Hallå? Sorry. Hallå? Hjälp! Vad händer? Vi är i vattnet. Hallå? Han tar åt sig själv för dig. Gotta be worth it.